Föreställ er att ni är kanske 4 år. Ni plaskar i pölarna, hoppar bland löven på hösten och springer som fånar över gräsmattan. Ungefär den oskyldiga känslan hamnar jag i när jag ser på Nalle Puh. Välkommen allihop, det här är Autorus som ska ta med er in på en ny Disney Nördags-avsnitt. Jag tycker det är lite fascinerande med just nya äventyr med Nalle Puh. Jag såg nog på serien innan jag såg filmen om Nalle Puh. Och ja, för att vara ärlig, jag skulle säga att serien är bättre tecknad än filmen. Nu kom ihåg, filmen är egentligen 3 kortare 20 minuters filmer som är ihopsatta men funkar bra som en tecknad film. Om det liv dessa gosedjur lever tillsammans med Christopher Robin. Nu då serien, den fortsätter bara från filmen. Vi är på äventyr med dem och ser vad de har för sig. Avsnittet kan handla om så gott som vad som helst. Då de inte har mycket regler att följa. Ena stunden är de hemma hos Christopher Robin och i andra är de i en önskebrunn. Så serien har ett första avsnitt, men det är inget speciellt första avsnitt. Så du kan se avsnitten i vilken ordning som helst. Väldigt få saker som följer upp från tidigare avsnitt. Så för den här genomgången tänkte jag ta med er på mitt favoritavsnitt av serien. Nalle Puh och Önskestjärnan. Ta och följ med. Jag är på väg för jag ska möta min allra bästa vän. Som ju fin och ullig han är, jättegullig mitt bubjörn, min Nalle Puh-björn. Honing är jättegott men sen får Nalle brott. Äventyr väntar snart, spännande det är klart. Hur ska han klara det här? Puh-björn, min Nalle Puh-björn. Och här är han nu, min käraste vän Nalle Puh. Vi börjar avsnittet med Nalle Puh och Christopher som sitter och ser på stjärnorna mitt i vinternatten. Christopher berättar om sin önskestjärna och för att få en önskan måste man göra en liten dans. Och ni kan gissa på att jag gjorde den här dansen många gånger som liten. Kom ihåg nu, du måste flaxa som en fågel, hoppa som en fisk, sitta ner, stå upp, önska, önska, önska. Flaxa som en fågel, hoppa som en fisk och sitta ner, stå upp, önska, önska, önska. Nu, en sak man får tänka på är att Christopher Robin är i sig ett barn på typ 7 år. För dem är Christopher Robin den äldsta som vet allt. Så hur Nalle Puh och de andra beter sig är väl, ja, kan väl jämföras med en 4-5-åring. I vissa mått, jag menar kanin har sin trädgård och allt, men ja, jag hoppas ni förstår vad jag menar. I alla fall, Nalle Puh vill börja önska sig mer av önskestjärnan, men Christopher Robin varnar honom från att göra det, för att den annars kan bli förbrukad. Låter som Dark Crystal. Hur som helst, nästa dag när Nalle Puh önskehonung är slut, tänker han på att han ska önska sig igen senare på kvällen. Men tyvärr så minns han inte ramsan. I nästa scen hoppar vi till Nasse som försöker göra en snögubbe, men han verkar fastna vid en av punkterna. Som en hare, gräva som en, nej så var det inte. Oh! Nalle Puh berättar om önskestjärnan som får honom att följa med. Härnäst har vi Tiger som spelar Fia med knuff, schack, bridge, någonting i alla fall med sig själv. Han önskar att han hade en till Tiger att leka med. Åh, oh, vänta Tiger, du ska inte ha Tiger-längtan förrän i din film, okej? Okay? Så Tiger hänger också på och vi kommer till slut till Kanin som har lite problem med besvärliga grönsakslöss. Borde de inte gått i det eller något? De visar sig ge Kanin en rejäl fight. Nalle Puh och de andra kommer och lustigt nog kommer en Nasse med lösningen.
Vad händer? Men det är bara tillfälligt och kanin vill också vilja önska sig något. Önskestjärna? Då skulle jag önska att alla löst blev utrotade här i huset. Ja, i hela skogen! I hela världen! Alltså, jag vet att kanin är den mest instabila gänget, men jösses, med det humöret blir han snart en skurk eller något. Kingdom Hearts, du tar aldrig en chans med att göra kanin till en hjärtlös. Men ingen kan få någon önskan uppfylld så länge Nalle Puh inte kommer ihåg önskeramsan. Så nu ska de försöka få honom att minnas igen. Att få tillbaka sitt minne är som att bli av med hicka. Man ska helt enkelt skrämma personen. Wow! Efter ett par inte så lyckade idéer lyckas de faktiskt få honom att minnas ramsan. Det är snart mörkt. Snabba på mot önskestjärnan. Men vänta, ni vet inte vart den är. Äsch, varför frågar en sån dum fråga i Nalle Puh? Alla tre gör sin önskan och tackar Nalle Puh. Men när han ska ta och önska går stjärnan bakom ett moln. Och Nalle Puh ser sen ett stjärnfall och tror att han har förbrukat den. Nu här började jag verkligen älska med avsnittet. Kära någon, jag önskade en gång för mycket. Stjärnan är borta och mina vänner har inte fått sina önskningar uppfyllda ännu. Det finns bara en sak att göra. Om inte önskestjärnan kan uppfylla deras önskemål så ska jag det. Hoppas jag. Och det gör han också. Och det är lite av en skön omväxling att se Nalle Puh anstränga sig så mycket för det här och verkligen tänka efter. Det verkar gå bra först när han får snö över sig för att likna en snögubbe åt Nasse. Och sen klä ut sig för att låtsas vara en tiger för tiger. Han får till och med en smart idé att få bort lössen från kanins gård. Som håller på att ramma in hans dörr. Jesus! Men nu börjar saker att köra ihop sig när Nasse letar till sin snögubbe och tiger hoppar på honom och tror att han är en tiger utklädd till Nalle Puh. Jag är säker på att jag lämnar snögubben här. Någonstans. Mitt hjärta. Stackars lilla Nasse. Det är just det här jag menar. Puh vill verkligen göra sina vänner glada. Men det är tufft för honom. Speciellt då han måste bli av med lössen igen. Det funkar, men till priset av kanins grönsaker. Vilket han inte blir så glad över. Tappert kämpat Puh, men till slut rasar allt samman och hans vänner kommer på honom. Puh berättar om att stjärnan försvann och att han nu oroar sig för vad Christopher Robin kommer att säga. Så han tänker sig till att skjuta upp sig mot himlen och vara Christopher Robins önskestjärna. Han tar farväl av sina vänner på ett lite dramatiskt sätt. Hej då, Nalle Puh. Ja, hej då. Kom ihåg att skriva, om du kommer ihåg. Men som tur är, när han skjuts iväg fastnar han i ett träd och precis i tid för Christopher Robin att se honom. Och han önskar sig att få sin dumma gamla björn ner, vilket går i uppfyllelse. Puh berättar vad som hände, men får sedan se att önskestjärnan är kvar på himlen. Christopher kommer med en liten förklaring att stjärnan kanske hjälpte Puh med att uppfylla sina vänners önskningar, som kan tolkas hur ni vill. För mig låter det lite som en fråga om tro. Men till slut avslutar vi med det här. Jag vill först tacka önskestjärnan för att min högsta önskan blev uppfylld. Vilken önskan är det? Det är du. Jag gråter. Du gråter också. Alla gråter. Åh, så fint. Det här avsnittet är
Det är verkligen en av mina favoritavsnitt och den är väldigt speciell för mig. Hela serien känns så här för mig. Oskyldig, fin och väldigt mysig. Men det var det av Nalle Puh och Önskestjärnan. Har ni ett favoritavsnitt av Nalle Puh ni kommer ihåg? Ja, skriv dem i kommentarerna så hörs vi nästa gång. Hallå? Var är teasen för nästa avsnitt? Vi kan ju inte sluta avsnittet så här. Tittarna måste ju få någon hint om vad som kommer nästa gång. Ja, men vänta lite, avsluta inte videon. Men hallå, vi kan ju inte bara lämna mörkret. Nej, vänta, du måste ju ge om någonting. Kan du inte bara göra så här då?